Nej, kom Petter, kolla, kolla Aftonbladet här. Oh, kolla. 57 barn mördade i Ugandas pojkskola. Men inte den, snälla du, den skit i det där, den är över. Aha. Vadå, bryr du dig inte? Nej. Men hon är ju prinsessa, Petter. Och? Jag ska för fan ligga med henne. Ja, nej, inte nu. Alltså hon är ju bara några dagar gammal. Men när hon är 18, då vet du, då kör vi. Eller 15 är det då va? 15 är det, då är man byxmyndig. Då bär det av, ska jag säga. Ja men, kolla här Petter. Mamma Madeleine, hur snygg? Extremt. Mm. Och pappa Chris. Åh fy fan vad han ser ut. Jag vet, och där har vi lösningen. Så din teori är alltså att om hon har lika dålig smak i män som sin mamma har, så kan till och med du få henne. Där har vi det! Och då är hela konungariket och alla skattemiljonerna mina. Fast du vet ju att hon aldrig kommer bli drottning, eller hur? För det är Victorias barn som kommer bli det. Va? Nej men, så hon får ingenting alltså? Men då är hon ju helt värdelös. Ja. Eller ja, hon kommer bli hertiginna av Gotland, så att... Nej, men vadå Gotland? Vad finns på Gotland? Det är väl, vad heter det? Såna här rauker, ringmior. Nej, det, usch, för fan, det är jag inte intresserad av alls. Ja, men ska du inte satsa på lilla Estelle då? Ja, jag vet inte, Estelle. Det lilla hundbetsmonstret. Alfred, det är en bebis vi pratar om. Åh, jävlar. Jaha, vem fan ska jag ligga med då då? Kim Jong-un. Är hon över 15 tror du? Kan jag ligga med henne? Hur mycket tjänar jag på om jag ligger med henne? Det blir bra det, Alfred.